Brages friluftsmuseum. Det här är ett museum där man kan se hur man levde och bodde förr i tiden, för ungefär 100 år sedan. Jag heter Anna. Jag heter Lotta. Jag heter Moa. Och jag heter Tobias. Och vi kommer att vara era guider idag. För ungefär 100 år sedan så bodde just i det här huset en familj som hette Harve. Och det var mor Alina, far Alfred och de hade 4 stycken barn, 2 pojkar och 2 flickor. På den här tiden var det också väldigt vanligt att man hade pigor och drängar som arbetade med allehanda sysslor på gården. Som lön fick de mat och husrum. Och idag så ska vi tillsammans göra en tidsresa tillbaka till den tiden då familjen Harv bodde här. Det är vår 1903 och familjen har fullt upp med vårsådden. Ni vet kanske inte vad vårsådd är för någonting. Ja, det är helt enkelt det när man lägger frön i jorden för att det ska växa upp nytt. Och idag så ska vi tillsammans få vara med på ett gammaldags bärunsetantalko. Ja, det vet ni kanske inte heller vad det är för någonting. Ja, och det är helt enkelt att vi tillsammans ska lägga potatis i jorden för att det ska växa upp nytt. Om ni nu är redo så ska vi alldeles strax börja den här tidsresan. Då kommer jag inte längre att vara Anna, utan jag kommer att spela pigan Alma. Moa, vad ska du vara? Dottern Siri. Då är jag mor Alina. Då tror jag att jag är drängen Fritjof. Är ni redo? Då gör vi så här att vi räknar från 1 till 3 och knäpper i fingrarna. 1, 2, 3. Siri, du får föra lunchen till Gustav ute i hagen. Han glömde den på morgonen när han förde ut korna på vårbete. Fritjof och Alma, ni får föra ut potatisen till landet. Sätt igång, vi har massor att göra. Visst, ja. Och jag ska ta och vänta på barnen från byn som kommer och hjälper oss idag. Jag kan hjälpa dig, Fritjof. Ja, vad bra, tack. Tack ska du ha. Hör du måste nog ta från andra änden. Ja. Bra. Oj, jag behöver nog en paus, jag nöd då. Skulle det smaka med en kaffe? Inte kan man ju äta kaffe, inte. Tack ska du ha. Nu skulle det ju vara fint med ett sommarbröllop här. Ja, nu vet jag här. Men vem är det som skulle gifta sig då? Du och jag, Fritjof! Vad? Ja, men hör du. Det skulle ju betyda att vi skulle ha någon sorts tycke för varandra. Och jag tycker nog inte så om Teja, hör du. Tyvärr. Ja, men sånt kan ändras. Jaha. Bulle? Det var nog en platt bulle, eller? Jesus. Men, ja. Ja, nu vet jag nog här. Vad sitter ni där och kuttrar för? Jo, den gräver inte sig själv. Se så! Nå! Ja. Han som inte arbetar, han äter inte heller. Ja. Du ska inte hålla på och fjäska så där med Fritjof. Vi har massa med arbete att göra. Ja, iväg med dig du också. Se här. Här har jag bullen. Den har jag haft här under armen i en vecka.
Och lyckas jag få Fritjof att äta upp den så kommer han att bli kär i mig. Va? Tror ni inte på mig? Men det är sant. Om man tar den första nybakta bullen och har den under armen en hel vecka så att den blir riktigt svettig och bjuder det åt den som man är förälskad i, ja, då blir den också förälskad igen. Nu gäller det bara att få Fritjof att äta den. Fritjof! Nej, men där är ni ju, vad bra! Vilken tur att ni kunde komma. Ja, vi behöver all hjälp vi kan få med vårsådden. Ja, vi har så mycket just nu att vi är uppe från tidigt på morgon till sent på kvällen. Ja, för det är precis i de här dagarna som allt ska sås i jorden om det ska hinna växa upp i tid. Och vi har bara några veckor kvar så det gäller att börja nu. Men Siri, vad håller du på med? Hej mor! Men vem håller det här barnen? Ja, det här är barnen från byn som har kommit för att hjälpa oss med päronsättelse. Men lyssnar du alls på vad jag säger till dig? Vad håller du på med? Ja, alltså jag skulle ju föra matsäcken till Gustav och på vägen råkade jag stiga i kosit. Och med fin skorna på, Siri. Kom här så jag får skrapa å kodingan. Ni skulle ha sett våra fem kor när de kom ut i hagen. De har varit inne i fejhuset hela långa vintern och nu äntligen fick komma ut. De var så glada så de bara hoppa och skutta. Men stå still, jag får ju kodingan i ansiktet. Åh. De är så ivriga att komma ut i de korna. De har varit inne hela långa vintern och nu äntligen får de komma ut på grönbete. Ja, så Gustav han får ut dem och nu på grönbete på morgonen så kommer han hem med dem på kvällen. Ja, de tål inte det gröna gräset så här tidigt på våren ännu så deras magar blir sjuka. Men sen om några veckor, ja då får de flytta ut dit helt och hållet. Ja, då får Alma vår piga flytta dit och mjölka dem varje morgon och kväll. Ja, hon får bo i feboden. Men nu får du nog gå och byta de där skorna. Ja, kodinga, det är bra som gödsel men man vill inte ha dem på finskorna. Och inte i ansiktet heller. Kodinga, det är bra att ha som gödsel. Vi brukar samla ihop all kodinga som vi har och så brukar vi lägga det på en stor stöttingsläda. Ja, så drar vi ute på åkern ännu när det är snö på marken och lämnar det i stora högar där. Ja, för sen när snön har smultit så då går vi tillbaks ut och så brukar vi trampa ut den här kodingan så det blir jämnt över hela åkern. Ja. Så sen när våren riktigt har kommit, då går far ut och plöjar åkern så att både jord och kodynga blandas riktigt väl. Och vet ni, tycker ni att det här är konstigt? Ska ni veta att vi använder piss? Ja. Vi samlar piss under den här pissrännon här där i fehuset. Och sen lägger vi det i en pissbaljo och så drar vi ut det till åkern också. Och så häller vi det ut över åkern. Sen växer det bra. Men vet ni, nu hinner vi nog inte stå här och prata hela dagen. Hej, vi har ju massor med arbete att göra. Ja, ni får följa med här. Ja, välkomna in på gårdstunet. Här har vi mangården. Ja, där bor vi. Siri! Kom genast bort innan brunnsgubben tar dig! Kom genast ner därifrån! Brunnsgubben? Ja, på den här tiden vet alla barn i din ålder vem brunnsgubben är. Han vakar över brunnen och ser till att vattnet hålls färskt. Om du kikar ner så får du syn på honom. Där är han ju! Akta dig för honom! Kan vi lägga vita rosen, röda rosen? Arma dess unge som har så mycket spring i bena. Nej, det har vi inte tid med. Vi har alldeles mycket arbete. På den här tiden är det väldigt vanligt att barn får hjälpa till. Men var är Alma nu? Alma! Alma!
kan ju nog gräva som i egen fåro nu. Jesus. Kanske det nu skulle smaka med en bulle. Alma! Fritjo! Var är ni? Här! Men står ni här och latar er? Ni har kommit med barnen från byn som ska hjälpa till med päronsättelse. Och ni har ju inte ens fått upp radan ännu. Nej men välkomna in till päronåken. Ja. Här har far harva bra. Ni ser att... att jorden, den är luftig och fin. Ja. Ja, hördu, Fritjof. Ja, du skulle kanske kunna ta och berätta lite om ditt arbete här för, på åken för barnen från byn. Ja, nu här kan jag nog göra. Alltså om du fortsätter gräfta alltså. Ja. Sedan då vi har gödslat hela den här åkren med koskit och pisse så måste vi plöja upp åkren då. Och då använder vi en sån ge. En vändare. Och med en ge så vänder vi upp hela jorden och så blir det riktigt bra uppluckrat. Sedan efter det så ska vi jämna ut marken och då använder vi en sån här. Och det här är en... Det här är en finharv. Den spänner man bak på hästen så här. Sedan drar hästen harven så att jorden blir luftig och fin. Och så blir man av med allt ogräs. Ja! Okej. Siri, är jag vart då lite böjkot här? Vi kanske borde skaffa oss en sån här hankm och harv. Ja. Nej hörni. Nej, någon sån nymodighet skaffar vi nog inte. Jag ska nog sälja väldigt mycket potatis på Vasatorg för att ha råd med något sånt. Nu får du ta och dra upp radan färdigt. Jag ska ta och... inspektera potatisen. Det här. Det är setanpäron. Setpotatis. De har vi tagit fram ur källaren så fort det har blivit ljust ute. För att det ska groddas. Ni ser det här som sticker fram. Det är groddar. Och det behövs för att det ska bli nya potatisar. Utav en sån här potatis kan det bli upp till 10 nya potatisar. Och de ska man lägga i jorden så fort björken har fått mössöron. Går det bra? Ja, till midsommar då brukar vi så rovor och kålrot också. Ja, de håller så jättebra under vintern. Och så är det bra att ge det djuren som lite näringstillskott. Kålrot är så sötsaker. När man steker det med smör. Det blir sött och gott. Det brukar vi få på söndagar om vi har varit duktiga och snälla. Ja, fast nu är kålrotslagret nästan slut. Så nu blir det inga mera sötsaker förrän till hösten när vi har en ny skörd. Du får väl gå till Adelinas Elis i Knösgränd. Han har ett stort rovland och där brukar barnen få plocka fickorna fulla. Aj, jag skar mig. Oj, får jag se? Det måste ha varit en sten. Hör du, vi lägger ett groblad på det där så blir det bra. Ja. Se, här har jag ett groblad. Det är bra att lägga på sår. Så där, vi gnuggar lite upp i ytan och så trycker du på där. Ska det nog bli bra får du se. Nu får du ta det lugnt ett tag. Vi ska ta och lägga potatisen i jorden. Ja, ni barn, ni får hjälpa till. Det var nog en ramaskockbarn till arbeta. Det blir bra det här. Jag tycker att det är ganska kul att vara med i päronset och se. Ja. Och så kan man tjäna en liten slant på det också. Jag sparar till en egen cykel. Jag brukar få 10 penny per päronrad. Köp och köp. Man arbetar inte för att bli rik. Man arbetar för att överleva. Nu ska jag gå och se att vi hittar lite
talkomat medan ni gör färdigt här. Jag kan nästan känna doften av kokpotatis, nypotatis med färsk fisk. Färsk fisk? Det kan jag kanske ordna till dig. Men du måste nog nästan vänta på nypotatisen ganska bra stund till. Men jag ska fara och kolla näten ifall några fiskar har fastnat där. Vad man blir törstig av att arbeta. Hör du, vi skulle se efter om det har kommit någon björtjo i flaskan som jag har satt upp. Ja, ni vet, på våren så ger björken ifrån sig en vätska som heter björksav, eller björtjo som vi kallar det. Kom så ska vi gå och se. Nu ska vi se om det har kommit något. Oj. Si! Får dricka om du vill. Det smakar vår. Ja. På våren finns det ju massa saker som man kan äta här ute i naturen. Till exempel björkens löv, när de är sådana små mössöron. Då smakar de gott. Men sen när de blir stora så ska man inte äta dem någon mera. Granskott, har du smakat på det någon gång? Ja. Siri, jag tycker att vi får senare idag och ser om vi hittar någon harsyra. Borrar i nätet här. Ja, det ska nog räcka och föda oss all någonstans idag. Det blir bra. Det ska bli kött med lite variation efter att man har bara livnärt sig på torka kött i 3 månader. Jag har varit i färdan, jag sa. Vad är färdan? Färdan? Ja, alltså, jag har varit i seljakten. Och då har jag i princip bara ätit torkat saltat kött och selkött. Vet ni hur det går till då man är ute på säljakt? Nej. Då får man ett helt båtlag. Ett helt båtlag ut och på i flera månader så bor man och sover man i båten. Ja. Ibland så kan vi ta in på såna här fiskestugor som finns lite här omkring i skärgården. Vi tar med oss bland annat varma kläder och mat så vi klarar oss. Och så tar vi också med oss faktiskt vita dräkter. Så då vi jagar säl i snön så syns vi inte så bra. Vet du varför vi jagar säl? Nej. Det är inte för köttets skull, utan det är för skinnet. För med skinnet så kan vi göra väskor, skor, allt möjligt av det. Och fettet som vi får av det, selfettet, så kokar vi upp. Och det är det fina selfettet, så det säljer vi vidare till Paris. Där det gör något, gärna slags kosmetika eller någonting. Jag är lite osäker på vad det är. Men är det som blir över, så det använder vi till oljelampor, så vi kan se någonting i mörkret sedan. Nå, så där ja. Se så det. Har du någonting att gå till mamma med? Ta, nu är det till mamma. Tjup! Spring iväg! Nu skulle det väl nog smaka med en bulle? Jag vet inte, jag ska smaka med en bulle nu, men alltså, nu hör jag notera att man ska ha en kaffekopp med bulla nu. Men ta en bit så går jag och lägger på en panna under tiden. Ta bara. Jaha, ja. No, tack, vet jag här så. Ja. In trodde att man ska kunna få en liten klick med smör på bollen.
Alltså, det är ju bara så gott med klicksmör på bullen. Tror du? Ja, visst. Tack, Alma! Kan vi nu lägga vita rosen, röda rosen? Ja, det kan vi väl. Ja, men då gör vi så här. Vi delar in oss i två lag. Om Fritjof och... Och jag. Ja, Fritjof och jag. Vi är ett lag. Jaha, ja, okej. Okay. Jaha, ja, men då är jag och Siri ett lag. Då börjar vi med att vara röda rosen. Mm. Och ni får vara vita rosen. Först så ska vi gömma en skatt. Vad ska skatten vara? Det kan ju vara den här. Vi gömmer den och er uppgift är att hitta den. Men för att hitta den måste ni först fånga oss. För när ni fångar oss så då får ni ledtrådar till var skatten är gömd. Mm-hmm. Och när ni hittar skatten då byter vi så att ni får gömma skatten och vi söker. Ja, då börjar vi då. Ja, då börjar vi. Mm.